Vad vi är nyfikna på nu förstås, det är ju om det här GD-skiftet innebär en policyförändring också i något avseende. Ska vi ta och pröva det för några kontroversiella frågor? Om ni kort ska kommentera avvecklingsfrågorna. I vilken utsträckning ska Vattenfall ta avvecklingsbeslutet på allvar eller planera också för att det kan bli ett ändrat politiskt beslut? Kort, Jonas. Jo, Vattenfall har som plikt så att säga att utföra vad regering och riksdag säger åt Vattenfall att göra. Och här är det helt enkelt på det viset att vi ska, och vi gör också, en planering som ska kunna underlätta ett genomförande av kärnkraftavvecklingen. Men Karl-Erik, du är medveten om att i det här huset så finns det många som inte tror att det blir någon avveckling. Det tror jag säkert. Det här huset återspeglar väl de uppfattningar som finns ute i samhället. Men helt klart så har vi ett riksdagsbeslut som säger att kärnkraften ska avvecklas till år 2010. Och det måste vår planering inriktas på. Men ni är också skyldiga att ta fram den kompetens som finns och visa den så att säga genom opinionsbildning. Ska ni opinionsmässigt verka för ett förlängt kärnkraft? Nej, det ska vi inte göra. Då använder ju inte den kompetens som finns. Jag anser det väldigt viktigt att vi under den tid vi använder kärnkraften kan köra den på så driftsäkert sätt som möjligt. Och det ska vi naturligtvis leva upp till. Och det är då viktigt att vi har en kunnig personal som kör våra kraftverk. Vi ska ändå konstatera att vi är bara i början på den period vi ska använda kärnkraft. Vi har använt kärnkraft i drygt 10 år. Och vi har ju 25 år framför oss. Okej, då går vi till en annan kontroversiell fråga. Siljan-projektet. Är det rimligt, Jonas, att pumpa in sådana enorma summor för att få reda på om det finns gas under Siljan? Det är inga enorma summor i den energipolitik som vi är. Vad är den? 140 miljoner? Jo, men du vet att ett borrhål i Nordsjön kostar ungefär lika mycket. Och hur många borrhål du har satt i Nordsjön, det vågar man nästan inte tänka på. Och här är det naturligtvis så att man vet ingenting. Ingen kan säga att där finns gas, men ingen kan heller säga att det inte finns gas. Och skulle det finnas så är det en ganska enorm händelse för Vattenfalls framtida energipolitik. Och det har liksom varit bakgrunden till min och vår styrelses uppfattning i den här frågan.